Nikita, Frank har en fråga till dig. Ja, aha. Ja, okej. Om du Vad är det rider för? honom bak och fram, tycker du om att få en Åh, finger och gud. köra i stjärten samtidigt? Eller vill du bara ha det med penis? Wow. Så, Frank, jag vet inte om det här funkar. jag vet inte om det är riktigt var en Frank-fråga, alltså helt ärligt. Nej, det är det jag med för, Nej, det är med nej. fråga åt en kompis. Ja, jag tänkte Ja. nästan det. Jag vet Så inte, Frank, jag tror jag har värmt upp henne Frank. nu. Har du på hjärtat, Marco? Vad fan har det där bra för? Vad håller på med? Du får precis din ena jävla fucking medicin, din jävla finska luffare, fattar du? Åh, om du din lilla någonsin hård, kör du in för min grind igen utan att jag tillåter det, Marco, så kommer jag sätta en kniv i dig, fattar du? Hota mig, eller? Ja, det är jag. Ta ett steg där. Aaaaaaah! Din lilla horuke! Kom igen, ta din lilla horuke! Kom igen, ta! Kom igen, ta horuke, alltså! Ligg ner på båda två, ni! Pissa på allihopa nu. Ja, jag drar. Jävla horbent. Vad fan gör du? Ha? Drog han precis fingret till mig? Ja, jag tror det. Drog du precis fingret till mig, din dumma jävla fitta? Just det. Orkat. Jag har varit lite tight så jag har faktiskt glömt av det om jag ska bli helt ärlig. Okej. Nej, men Frank, som sagt, du får en varning. Vad fan? Jag behöver hjälp. Hallå? Frank Larsson, Burger King. Stäng av telefonen. Ja, Lasse, sorry to break it down alltså, men jag står mitt i ett Paradise Hotel-avsnitt här. Kan jag återkomma? Åh, hej, mitt Paradise! Det här handlar om framtid, håller... Frank, det alltså. Jag har alltid varit en fitta mot honom. Jag har ingen snart aning vad ska du dö, snart ska du dö. Du ska återförenas med fader i himlen eller djävul i helvete. Du kommer dö, du kommer dö, Nikita, du kommer dö. Det var min avskedsdans till dig. Auto repairs. Bra vi, plocka upp henne fortare än fan så det går nu. Jag vill inte att någon ska skadas, snälla. Fan, det här är ju life goals. Ja. Fick Marco smaka på sin egen medicin där. Ja, jag misstänkte det. Ja. Oh my god! Ja. Skratt. Vänta. Jag är lite avundsjuk här faktiskt. Nej, då kommer till Frank Larssons telefonsvarare. Han kan tyvärr inte svara just nu, men om du talar inte med honom efter pipet så kanske han återkommer till dig. Om det inte är fucking Jay! Hallå Frank, det är Jay som lämnat meddelande här. Det är så att LaQuisha hörde av sig om att du har ringt henne och gråtit om att jag mobbar dig. Så jag tänkte att jag skulle försöka lösa situationen genom att säga det. Det har inte varit meningen att såra dig. Det har inte varit meningen att göra dig ledsen. Ja, perfekta. Ja, det har du faktiskt. Jävlar! Kan du förklara för mig varför detta är en Jäger Hardstyle-låt? Och så är det ett gäng 15-åringar ut. Ja, pappa, om ni förstår vad jag menar. Hej, pappa! Hej, pappa! Ja. Titta, pappi helst. Det är din styrdotter och pappi. Hennes kompis. Vad ska styrfaren göra? Här ligger jag och min kompis. Polis! Pappa! Okej. Välkomna. Frank, stoppa välkomna. In din penis. Stoppa in din penis. Åh, käften! Välkomna. Vad i helvete? Stoppa in din penis. Jag har en present till dig!
Det är styrpappan. Hanna, du kan faktiskt få en roll här. Lägg ner kameran. Vadå? Jag gör inget olagligt. Alla är över 18. Lägg ner kameran. Ja. Ja, alla är över 18. Alla är över 18. Algot, du följer med mig. Ja. Skulle inte spela att jag var 16? Alltså, kan någon värma upp den här kuken här? Kan någon hjälpa mig här eller? Kan du hjälpa mig här eller? Jag fixar. Det är fucking ärligt. Nej, jag är inte på den. Han gillar inte det. Det är jag som har fixat den här lokalen. Jag tar fullt ansvar för det här. Det är jag som har fixat det här. Tjena gubbe. Jag bara. Du vill slänga en stöd på bröd. Ja, inte tid. Vi har jobb att utföra. Aj, Frank. Alltså Martin, ditt jävla äckel alltså. Vad? Jag hör vad ni säger, för jag ligger här på soffan. Alltså, du är dålig magen eller gud eller? Ja, det är fruktansvärt dålig magen. Varken ärligt. Nej, du har lärt skit av dem. Jag har också rösten. Hur många ska behöva gå in och ut genom den här bilen? Ja, vänta lite. 5000 jag gånger. Kommer fly härifrån nu. Ja, gör det. Stå där! Så, porten öppen. Ja, den är i den porten sönder där. Frida, stanna kvar här tydligen om vi pratar. Nu. Han drar kämt om mina är döda barn. Jag tycker vem det är, Frank. Är det han drar kämt om mina döda barn. Nej! Så det är jag. Kom mot bilen då. Allvarligt fucking talat alltså. Du har skött ner bara. Jag behöver packa på motellet nu. Motellet! Motellet omgående. Är det gud? Frank! Du har skött ner bara. Topela, kom igen, 30 sekunder kvar, 30 sekunder kvar. Det är inte första gången du tar något så här stort i munnen va? Tänk den bara, du är van, kom igen, gå hem och lägg dig runt en motvind. Så det är jag. Tim, alltså, du är så fucking över huvudet. Tim, vi måste göra vår bedömning, tycker du han klarar utmaningen? Jävla järnöd alltså. Ska vi kolla? Ja, hej och välkommen till försäkringsbolaget. Vad kan jag stort tjänst med? Vad gör du här? Jag jobbar. Vadå jobbar? Ja. Sen när börjar du jobba här? Ja, 2 minuter sen. Jaha, varför då? Är inte Nora här eller? Ja, hon sitter där inne och väntar. Men eftersom du aldrig ringer mig eller vill gå på dejt med mig så tänkte jag att hon får jobba här lite och visa lite mer framfötterna, tänker jag. Vad har du på dig? Alltså, jag orkar inte. Vadå? Jag kommer till dig alldeles strax. Jag ska bara hjälpa Nora. Ja. Alltså Frank. Jag fortsätter jobba här. Ja men alltså. Höger eller vänster, Ege? Snygg slips. Ta höger. Nej. Nej, låt bli, snälla. Låt bli, snälla. Sådär! Jag menade min höger, så du får ta nästa också. Nej, jag skojar. Oh my god. Nej, fuck. Ska du ha den? Oh. Ja, jag har aldrig ätit bröstvårta. Jag vill testa. Varsågod. Mm. Tack. Oh. Där. Okej. So big. Det är sjukast jag sett alltså, fuck. Åh, helvete. What?
gud, åh nu. Laila, jag har chansen nu. Jag blev så här, jag tittade på det här. Han tar fram den, förlåt. Men jag såg, gud jag gör det här, alltså fy fan. Jag såg den bara, alltså jag såg den. Men hoppa på, den här ligger ju där. Han har inte stängt, han har inte stängt. Jag fucking dör. Ner på den. Jag fucking dör. Nej. Jag fucking. Ta den i mun bara, göm den. Nej, jag vågar inte. Han kommer döda mig. Oh my god. Så. Oh shit. Mig, alltså. Frank! Frank! Vem är det? Frank? Du, kom här. Backa Frank! Undan. Backa undan. Frank! Backa undan. Frank! Backa undan. Jag tappar det, men du ja, har hittat det. Backa undan. Frank! Du, jag får ta med mig till sjukhuset. Det är inte Frank! Fin. Nej, backa undan. Backa. Jag hjälper till. Nej, du släpper du, honom. Hallå? Du släpper honom. Släpp! Det är min Frank! Det är min Frank! Det är min Frank! Nej! Ja, jag hoppar på! Nu drar vi! Flytt på det! Jag är bilen! Oh, fuck you! Nu ska vi! Ja, vi... Han sover, vi måste väcka! Åh, jävlar! Yeah.